Då ska vi se, den här uppgiften var lite rolig här då. Då har jag en regelbunden femhörning och BF, vad är det för någonting? Det är den här. Jag tar och ritar den röd bara för att kunna veta vad det är för någonting. Så där, jag ritar den så. Det är en bisektris till vilken A, B, E. Den kan jag ta och rita i en blå färg, ska vi se. Om jag får till det. Så då har jag den triangeln. Så. Och jag ska visa att vinkeln C, B, F, C, B, F, den här vinkeln här, att den är rätt. Det jag gör här då för att attackera det här problemet, det är att titta på triangeln som är ABE, den här blå triangeln. Och så sen försöker jag att räkna ut den här vinkeln här. För eftersom det är en regelbunden femhörning så är den sidan lika stor som den sidan. Så det jag vet det är att den här vinkeln här som jag kan kalla för x och den här vinkeln här som jag kallar för x, de är lika stora. Så då får vi titta så här då. Vi börjar med att titta på vinkelsumman i en regelbunden femhörning. Så vinkelsumman. I en regelbunden. Femhörning. Är. Då tar jag 180 grader multiplicerat med antalet hörn som är 5 minus 2. Så jag får 180 multiplicerat med 3 som är, vad blir det här? 540. Sådär. Och sen så tar jag varje vinkel då. Är då 540 dividerat med 5 och det här blir 108 grader. Sådär. Så den här vinkeln här, den är 108 grader. Och så skriver jag så här att triangeln A, B, E är likbent. Så. Och basvinklar. I en likbent. Triangeln. Är. Lika. Stora. Så jag tar och räknar ut den vinkeln. Den är då 180 grader. Vi skriver också att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så jag skriver här då att den här vinkeln 108 grader. Plus den vinkeln plus den vinkeln, alltså två stycken x, är lika med 180 grader. Och det implicerar, det medför då att 2x är lika med 72 grader. Och att x är lika med 36 grader. Okej. Okay. Och sen då så har jag ju då mitt problem att jag ska visa att den här vinkeln är 90 grader. Det jag vet då också här, det är att den här vinkeln, om vi kallar den ABC eller CBA, den vinkeln här som vi har här, den är 90 grader. Sådär. Nej, förlåt, den är inte 90, den är 108 grader eftersom det är ett av hörnen i den här liksidiga regelbundna femhörningen.
Så det vi har här då, det är att försöka räkna ut då att hela den här vinkeln, den är 108 grader. Men vad är då den här vinkeln här borta? Jo, det är ju halva den här vinkeln x eftersom vi har en bisektris här. Så jag skriver en bisektris. Delar vinkeln 36 grader i två lika stora delar. Så den här vinkeln här, som bara är därifrån till dit, den är då 36 genom 2, som är lika med 18 grader, så där. Och då kan vi titta på hela vinkeln här då, som är CBA. Så vinkeln CBA är 108 grader. Och eftersom den här vinkeln som finns här, FBA här, den är lika med 18 grader, så kan jag dra bort den från 108 för att få den här CBF. Så vinkeln CBF är lika med 108 grader minus det där som är 18 grader. Så det här är lika med 90 grader, vilket skulle visas så. Och så sen så ser jag att jag inte har glömt någon boll här. Det brukar man alltid göra. Det ser bra ut. Här så ska det vara 180 grader där. Sen grader där. Så, har jag glömt någonting här? Nej, det ser bra ut. Och då är jag klar med uppgiften och går vidare till nästa.